Det bästa med skolan är att kul att komma hit. Till alla kompisar så. Varje morgon börjar vi dagen med att hälsa på Tove. God morgon Matilda. God morgon Tove. Det är viktigt att stå rakt i ledet. Struktur, det är grunden för att kunna skapa en kreativ skolmiljö. Struktur, ordning och reda, disciplin, det är värdeord som är viktigt för oss som gör att vi sen kan forma den bästa utbildningen. Vi på Jensen har faktiskt bäst studiero i Sverige och har de nöjdaste lärarna i landet. Det viktigaste för mig som lärare är att se varje elev. Att ge eleverna rätt stimulans gör ju att de kan nå hur långt som helst om man bara utmanar dem på rätt sätt. Det är våra gemensamma elever, vilket innebär att vi tar ansvar tillsammans för eleverna på skolan. Alla barn lär ju på olika sätt och därför är det viktigt att ha en varierad undervisning. Det handlar mycket om att uppmuntra dem till ett dynamiskt tankesätt. Att känna att de kan lyckas, att ta eget ansvar för sitt eget lärande. Självklart i samspel med oss lärare. Ja, ambitionsnivån är ju bra mycket högre än vad jag har varit med om innan. Man får alltid nya uppgifter för att man själv ska utvecklas. Att vi alla ska kunna nå precis det vi vill. Jag är bäst på matte. På matten så jobbar vi väldigt gymnasieförberedande och många jobbar även med gymnasiematte om de känner att de har behov av det och känner att de utvecklas av det. Vi på Jensen tycker att rörelse är viktigt och därför har flera av våra skolor samarbeten med lokala föreningar. Vi tror och vill verkligen att de ska lära sig nya saker och utvecklas. Få eleverna att tänka stort, att tänka utanför boxen. Ja, men vi stannar inte med en tanke utan vi får dem in på ett annat spår för att träna på reflektion och att analysera. Vi som jobbar på Jensen brinner ju alla för undervisning och på Jensen får man undervisa. Jag trivs jättebra i skolan. Det verkligen känns som att lärarna bryr sig om en. Att de inte bara är där för att det är deras jobb utan att de faktiskt vill hjälpa till och få något att lära sig. Jag tycker att man ska söka till Jensen om man vill lära sig på riktigt. För att man får inte bara ett betyg utan man får även kunskap som håller.